the numbness of my genitals. Sit down, Daniel. Look at the moon around. You have enough. Starving? Ja, jag klarar det. Inga problem. Du ska få gå. Ja, men det är riktigt svårt. Oh my god, Lisa, det var det bästa med deepfakes. Helt galet, fabulous. Oh,
som igår. Han brydde sig varken om kläder eller hår. Man älskade maten, man älskade allt. Man gjorde inte som Jesus, han älskade och var allt. Men nu när man är trådvis och fattar ingenting. Det enda man gör är att tappa runt omkring. Vi har vår liten utstånd och allting så har när man är trådvis. Hur känns det där då?